Du, hoppa inn lite til. Ja, stå typ der, for då kan jag styra lite bättre, tror jag. Abow! Det var en sten där. Abow! Det var en sten där. Det var en sten där. Okej, all right. Here we go. Jag har ingen koll på vad jag gör, på gud. Emil, jag har ingen koll. Okej, nu har jag koll. Nu har jag typ koll. All right. Okej, all right. Jag har koll. Vänta, det kom en grej, men det var lugnt, det är lugnt. Okej, vi ska ta vår första sväng här då. All right, vänta, together as one. Okej, all right, jag känner lite hur du gör. Hajar du, eller? Abbo, det är skitsekot! Nej, inte den vacken, bror. Inte den vacken. Vi ska slå långt, vi ska göra vårt bästa. Ja, helt rätt. Helt rätt. Du har det här eller? Nej! Nej, jag har inte det här! Abbo, vi hoppar eller något? Nej! Bror! Abbo, skit! Abbo! Nej! Väster! Abbo! You good? Jag är perfekt! Skrapar du nu? Allt! Min bärs står däremot, men alltså... Varför släppte du inte den? Jag vet inte. I got blood on my hand.